Bilen rullar och det är lopp 8. Veterinär Gunnar Rangul är rubriken och 7 hästar finns efter startbilen. De är samlade bakom startbilens vingar. Vi har start alldeles strax. Där är vi igång. Jämn start. Alla felfria så här långt. Inifrån ett Rislas pion. Följs av 2 Snorpans Abbe. På väg upp utvändigt om ledaren 5 Mumetrollets Billy. Längre ut 7 Prinsen. Med den bakom på fjärde plats 4 Litchi som invändigt om sig har 3 Lilla Gärdets Bandit. Avslutar gör 2 Snorpans Abbe, 6 Astor 2. I ledning 1 Rislas Pion. Utvändigt 5 Mumetrollets Billy som är väl möjligen på väg att skaffa sig ett övertag. Tar över ledningen nu. 5 Mumetrollets Billy följs av 1 Rislas Pion. På tredje plats i andra spår 7 Prinsen. Invändigt där 3 Lilla Gärdets Bandit och utvändigt om den 4 Litchi. Längre ner 2 Snorpans Abbe. Avslutar gör 6 Astor 2. Ganska stor ledning nu för 5 Mumetrollets Billy. 500 meter, ja, vi fick ingen notering. Det gör väl inte så mycket, vi kör på. 5 Mumetrollets Billy med 550 meter till mål ungefär. Drar undan i ganska stor ledning. Fortsatt som 2-3 nummer 1 Rislas Pion. Och 7 Prinsen. Längre ner på fjärde plats där jagar 4 Litchi. Invändigt om Litchi nummer 3 Lilla Gärdets Bandit. Diskvalificerad nummer 1 Rislas Jakobsson. Leder gör fortfarande 5 Mumetrollets Billy. Det är nummer 7 Prinsen som försöker ta upp jakten. På tredje plats nu 4 Litchi. Sen 3 Lilla Gärdets Bandit. 2 Snorpans Abbe. Avslutar gör fortfarande 6 Astor 2. Men de har långt fram till ledande 5 Mumetrollets Billy. 7 Prinsen försöker att jaga i kapp där bakom. Tog möjligen något en bit, men nu ser det ut som att 5 Mumetrollets Billy går undan igen. 4 Litchi fortsatt på tredje plats. Bra spurt nu nerifrån kön från 6 Astor 2. Men de är för sent ute, åtminstone när det gäller att utmana om segern, för att vinnaren kan vi väl mer eller mindre säga, den är klar om det inte händer något oförutsett. Ella Ersson Svedelius i ensamt majestät går i mål med 5 Mumetrollets Billy. Ja, snacka om träffsäker häst. Mumetrollets Billy med Ella Ersson Svedelius. Ja, och trea i mål blev alltså Vendela Lång med nummer 4 Litchi. Vad fin den är i den här ljusblåa färgen. Tack så mycket. Ja, jättefin häst. Vad kan du säga om din häst? Ja, jag tycker hon är jätteduktig för att vara 4 år. Och hon är helt underbar och flyter bara på. Ja, den verkar snäll. Ja, jätte. Ja. Hur var det att köra det här loppet då? Det var jättespännande för det är mitt tredje autolopp och det är hons första. Ja, jag förstår. Ska du bli kusk när du blir stor? Ja. Härligt. Har du någon favoritkusk? Ja, jag gillar Jennifer Tillman. Jennifer Tillman. Har du någon annan favoritkusk förutom Jennifer Tillman? Jag tycker också om Vilma Järklev som har tävlat idag. Ja, men hon är duktig. Det är bra att du har förebilder, Vendela. Tvåa i mål blev Frida Lindberg med Prinsen. Den jagade där bakom. Ja, vad säger du om loppet?
Ja, han gjorde det jättebra. Ja, hur mycket gillar du den här? Jättemycket. Ja. Vad har den för, vad är det som gör att du gillar hästen så mycket? Han gör alltid sitt bästa. Ja. Känner man det när man kör, att prinsen han kämpar verkligen? Ja. Ja, men det är bra. Och det var alltså Ella som vann loppet. Hon åkte hela vägen ifrån Umeå. Man tror att det är nära till Umeå, men det är det verkligen inte. Nej, det är inte nära. Är det mamma? Farmor! Farmor måste in i vinnarcirkeln också. Och här har vi Ella. Ja du, vad känner du? Ja, jag är jätteglad. Vad säger du om hästen? Ja, han är helt fantastisk. På vilket sätt? Ja, han gör oftast allt man kan och det är väldigt ofta. Mm. Vad tyckte du avgjorde loppet? Vad var det som gjorde att ni vann? Ja, han fick en väldigt bra start och höll i startbilen. Mm. Vad blir det längre fram nu under sommaren? Jag vet inte riktigt. Nej. Ska du köra mycket? Ja, jag hoppas det. Mm. Vad satsar du på då? Vad tänker du om framtiden? Ja, jag vill ju att han ska komma under 2.50 och närmare 2.30 hoppas jag på. Mm. Tror du att det är möjligt? Ja, jag hoppas det. Ja. Ska du köra mycket under sommaren? Ja, mycket träning blir tävling. Ja, vad roligt. Vi får gratulera till det här. Tack, tack. Och det här är tränaren, eller? Ja, det stämmer bra. Ja, du får presentera dig. Ja, jag heter Alexandra. Mm. Hur känns det här? Ja, men det är fantastiskt kul. Det känns bra. Jag har ju bara själv ett år kvar efter det här, så att nu får Ella snart ta över. Så. Ja, ja. Vad gör du sen då? Ja, sen vet det tusan med. Jag har mitt hus, så jag ska väl renovera och bli vuxen. Ja, ja. Hur gammal är du? Jag är 24. Hur känns det att bli vuxen? Ja, det känns väl bra. Ja, ja, ja. Kan du renovera huset själv? Nej, jag har min sambo så. Ja, ja, men det är bra. Det är bra. Kan han bygga på det? Ja. Kan du sitta och kolla på? Ja, precis. Som du gör i Spanien. En jobbar och de andra nio tittar på. Ja, det är bra. Spanska byggarbetare. Vad gör du annars då? Vad jobbar du med? Jag jobbar som klassassistent på en skola. Mm. Var någonstans? I Umeå. Ja, ja, ja. Hur är det att bo i Umeå? Jo, men det är bra. Ja. Men du ska inte ta steget mot de lite äldre hästarna, de större hästarna? Ja, man vill väl, men vi får se hur det blir. Det hoppas vi verkligen att du gör. Ja. Och farmor är här också. Vem är du farmor till? Båda eller till? Jag är mamma till henne och farmor till henne. Hur känns det här? Underbart. Helt underbart. Ja. Vilka duktiga flickor. Underbara duktiga flickor. Ja. Ja, de är bäst. Så det. Men det är mycket Alexandra och du, Ella, hon tränar som bara den. Ja, ja. Så att det, ja. Ja, hur mycket lever du dig in i det här? Mycket. Vi åker mycket. Alexandra skickar iväg mig norr, söder. Öst. Och du bara hänger på? Jag får köra. Det måste vara ett härligt tillvaro att spendera tiden med de här flickorna. Det är underbart. Det är det bästa som finns. Ponytrav. Ja. Är ponytravet på väg uppåt tycker du? Du som hänger med i mycket? Ja, jag tror det. Hur märker du det? Ja, men vi ser ju bara på Kevin. Vi ser ju på alla de här storkuskarna som börjar komma. Alla har kört ponytrav. Och det här är min andra generation. Jaha, berätta. Ja, Alexandra är yngst. Sen har haft en son som har kört och sen en dotter som har kört. Oj, oj, oj. Har de fortsatt också senare? Nej. Nej. De valde andra yrken. Ja, men det ser man. Det är, ja, livet har många vägar. Ja. Eller hur? Det här är underbart. Ja, men det är klart. Och så får Tom. Tom är bäst. Ja, fotografen. Ja. Vad säger du om Tom? Ponytravets Henry Diltz. Tom är bara bäst. Ja, ja. Ja, han är underbar. Ja, han är härlig. Vi har snackat med honom några gånger. Han kan allt om ponytrav. Ja. Ja, det är härligt. Vi får gratulera. Tack. Ta en härlig segerbild nu med farmor. Ja, han får vara med på bilden. Det är nära att vara med på den här bilden. Skriv till mig på Facebook. Kan jag få alla bilder? Ja, visst. Ny profilbild på Facebook.